1979 jämnades BT Kemi i Teckomatorp med marken efter 15 års produktion av ogräsbekämpningsmedel. BT Kemi i Teckomatorp var och är Sveriges genom tidernas största miljöskandal. Fabriksområdet visar sig vara proppfullt med nedgrävda läckande gifttunnor. Den kommunala vattentäkten hade smutsats ner till följd av BT Kemis gifthantering. Lokalbefolkningen klagade på allergier och luftrörsproblem. Naiva direktörer och politiker vägrade lyssna till protesterna. Det var småbarnsmamman Monica Nilsson, då 24 år gammal, som ensam förde kampen mot företaget och kommunpolitikerna. Monica Nilssons envishet och slit ledde så småningom till att regeringen beslutade att BT Kemi skulle stängas och att fabriksområdet skulle saneras. Hur resonerade du när du bestämde dig för att kämpa mot BT Kemi? Ja, det började med en jätteliten grej. Att det luktade illa i Teckomatorp. Så egentligen så visste ju inte jag att det skulle bli så här stort. För då vet man inte om man på den tiden hade fortsatt med det. Utan att vi gick ju ut i samhället till kommunen och hälsovårdsnämnden att få tagit ett luftprov här i Teckomatorp. Och eftersom jag hade bott här alltid och aldrig själv haft onödelse av det, så var det ju först sen samhället började etablera folk utifrån som märkte av det. Och vi då fick en pojke själv som hade besvär när det luktade. Ja, och att det blev just jag, det hade ju med att göra kanske att från början var vi ju i alla fall 9 familjer. Men sen när det kom i massmedia efter ett tag så ville ju alltid tidningarna ha en viss person som pratade. Och eftersom jag var hemmafru och det var då jag som kände till de nedgrävda tunnorna, så var det ju till mig de ringde. Hon talade om nedgrävda gifttunnor som ingen visste fanns, eller snarare inte ville bli påminda om. Hon blev Sveriges miljöhjältinna. Hon slogs ensam på barrikaderna och blev en symbol för den lilla människans kamp. Monica Nilsson vågade det som ingen vågar. Hon uttalade sig flitigt i tv, radio och tidningar. Men det fanns en baksida. Många såg och ser Monica Nilsson som hon som gjorde invånarna i Teckomatorp arbetslösa. Men du sa att du hade haft det jobbigt. Vad är det folk har sagt till dig? När hade folk sagt till en så hade man kunnat försvara sig. Men det gör man inte, utan man säger det till andra. Och så känner man det eller så hör man det av någon annan som berättar om vad man tycker. Man tyckte att det var för stort upp och att det var inte så farligt och att det var av egen vinning. Och att jag och min familj har tjänat mycket pengar och att jag enbart har gjort det för dig. Tyckte om att vara i tidningar och tv. Nu fyller ju Sydnytt 25 år imorgon. Har Sydnytt betytt något speciellt för dig? Mycket. Och det säger jag inte bara för att säga något positivt för det här. Utan massmedia, tv, tidningar och radio så hade BT Kemi funnits kvar. Helt klart. Här är Sydnytt god afton. Detta är det första regionala nyhetsprogrammet i tv under en experimentperiod på ett halvt år. Bo Sigheden heter programledaren som presenterade Sydnytts första sändning för 25 år sedan. Nervöst och nervpirrande. Sedan dess har det hänt åtskilligt. Sydnytts medarbetare har kommit och gått genom åren. Några av de kända profilerna har lämnat Sydnytt för nya uppdrag inom Sveriges Television. På Rapport, Aktuellt eller andra program. Men för att göra en lång historia någorlunda kort så kan vi väl i alla fall säga till alla kamraterna i Malmö. Grattis och lycka till i framtiden. Grattis. Sydnytt har ju inte bara funnits till i 25 år. Sydnytt har lyst och låtit för en hel bygd, varit en bit av dess historia och påverkat den. Under några av de här 25 åren så fick jag vara med. Det var lyckliga år. Grattis Sydnytt. Jag minns dig redan. Ja visst ska de leva, ja visst ska de leva, ja visst ska de leva ut i hundrade år. Jag är på Hips restauranger i Malmö där flera hundratals gäster ska fira Sydnytts 25-årsjubileum. Och det finns en man vi inte får lov att glömma i detta sammanhang. Gunnar Åhlén som grundade Sydnytt.
Är du en stolt man idag? Ja, jag är mycket belåten. Men det är inte mitt jobb, utan det är redaktionen som har gjort det hela. Men det är klart att man är ju glad idag att man satt igång det som sen visade sig att det inte var bara en tillfällighet i den stora programverksamheten, utan det var någonting som höll också för framtiden och långt in i den. Jag tycker det här håller på att utvecklas vidare hela tiden. Peter Krullin, han måste ha lampa på. Hur länge har du varit med? Jag har med 12 år. Känns det idag? Ja, jag tycker det känns trevligt. Mm. Ja. Hur har åren varit på Sydnytt? Ja, det har varit blandat. Här hittar jag Valde Bengtsson. Ja, det stämmer. Hej. Hej, hej. Många år på Sydnytt. Ja, sen det startade. Och till, ja, det kommer inte ihåg när jag la av, men det blev ju i samband med lokalradion. Hur var dina år på Sydnytt? Ja, de var ju trevliga. Det var ju en pionjärgärning egentligen. Väsens skild från det idag. Du vet, hela det tekniska problemet, det var ju helt annorlunda på den tiden. Nu är det ju lätt som en plätt att göra tv. Nej. Okej. Ulf Bengtsson, du jobbar på TV4. Saknar du TV2 Sydnytt? Ja, det gör man. Vad har Sydnytt betytt för den här regionen? Det har betytt väldigt mycket. Det var den första lokal TV eller regional TV-stationen som kom igång. Ja. Och det har gjort att hela Sverige har fått en regional TV och lokal TV.